Spela mot Arsenal liksom på Emirates i London, det är häftigt. Och dessutom göra mål. Det är obeskrivligt faktiskt. Det är Ken Sema som sitter här. 24 år, från Norrköping från början. Mamma, pappa, två systrar och en bror. Jag började spela fotboll när jag var 5 och hållit på med det hela tills nu såklart. Jag har spelat i lag som Ljungskile, Nösesund, Sylvia och IFK Norrköping. Det är lite om mig, och sen även har varit med lite i landslaget. Jag har spelat i OS, som är otroligt stort för mig.